Men för då fick man lov att stanna och svätta fast dem. Oj. De var hopplösa. Okej, det var skönt att vänta på nästa. Det ligger någonting i det. Det var skillnad. Det var som en bastu. Hörru du, den gör bra farten här. Ändå inställd på att göra det från första början. Mm. Ja visst, nej, men inte mig emot alls. Nej, då satsar vi på det. Och nu är det stopp. Nu vet han inte vad han ska köra. Det är ju ett dilemma som jag har ibland också. Jag vet, på Santorini då, när Annika gick och la sig och sola, då tog jag med mig ett par flaskor vatten och satte på mig en halmhatt och gick upp i bergen. Ja. Jag var inte ro att ligga stilla. Nej, men jag känner samma för det mesta. Mm. Har gått runt och fotograferat och sånt istället. Ja, precis. När jag var på Kreta, in på landsbygden där och går runt. Ja.